I början är det lite svagt uppför. Sen är det lite nerför. Sen går det rätt bra här. Det blir Vättern här, in upp till Vättern. Och sen är det nerför. Sen kommer den lite frakt. Men längre fram här kommer en rejäl uppförsbacke som är rätt tuff. Eller C-tuff, den är seg. Och sen blir det nerför till Omberg och rakt till Omberg. Sen kommer en uppförsbacke till. Men den kommer vi till sen.